det är då självklart söppel det, men det som du syns var väldigt bra för 25 år sedan, det är det kvart som du har samlat, så blir synet och värdet lite annorlunda, så så blir det så mycket. Ja, så mycket vart det att samlaren mått väck från byn och ut på landet för att få armslag. Han köpte sig en nedsarvad gård i Selbu. 2 år efter ser det sån ut. Sammen med kona har han brukt all fritid och väl så det för att få realiserat drömmen. Drömmen om ett radiomecka. Hela sitt liv har han samlat. Nu har 1000 radioapparat fått plats på låven. Den första radion som föräldrarna hade, den klarade att plocka sig i iver efter att se hur det fungerat. Men efter kvart så var det ju självklart musiken. Och så utvecklade det sig lite i förhåll till, till historien om radio generellt. Då. Heller inte jukeboxen har varit det naturliga inventaret här. Det var ju ett vanligt fjös, du hade stallen in här. Du hade kufjöset in där. Du hade sövfjöset in på där. Så för ett år sedan så såg jag ut som en gammal låve. Det är många arbetstimmar sedan. Det är många arbetstimmar sedan. I Milano Nordis samles vi. En gång samler, alltid samler. Och när manien biter sig fast, ja, så gör den det på flera områden. Det blir ofta sånt att cykel är en av, inte bara för samlingar sen det, men också intresserad i det på alla nivåer, både fysiskt och annars. Och då är det meningen att en del utstyr ska vara uppe här. Lite av hänsikten det är att på 50-talet så var det faktiskt så att cykelförhandlaren sålt radio och omvänt. Så är det lika för att de kan länsa tillbaka och föl att målet är nådd. Det har tagit nästan 7000 arbetstimmar. Mycket idealism man är för att gå igång med ett sånt projekt. Men intressen för den hobbyn som du någon gång har, och hvis du klarar att möjliggöra det på alla vis, så är det klart att det är enkelt att vara idealist och det är bara artigt och en kos egentligen håll på med det. Och med självaste Nora Brockstedt som stjärne på öppningsfesten, ja, så kunde ni inte få det bättre, direktören. Then you should find happiness, and I guess all those things we always find for you. I'd love to see you look in strength. Kör vi.